Hoppa vidare, Danne, till dig. Yes. Kirurgisk precision. Vad har vi på kirurgisk precision? Utring till en av Helsingborgs bättre adresser. Liksom. Det ligger bara villor där i 12-14 miljonsklassen. Mm. Är det där, är det där Henke Larsson bor? Nej, men Andreas Granqvist spelar faktiskt. Men i alla fall, kommer in och det var ju fullt pådrag där. Det var ju alla kategorier, hantverkare involverade och alla skulle ju vara igång samtidigt. Det är ganska jobbigt om alla ska vara där när man är golvslipare. Det är brutalt jobbigt, men man börjar bli van med liksom att mota bort en målare med ett spett och liksom klippa elektrikon med något annat väst. Ja, jag förstår. Ja, visst. Nej, men vi hade ju då en stor trappa klädd i heltäckningsmatta. Plus hälften av golven var väl en 250 kvadratmeter golv klädd i heltäckningsmatta. Vi skulle riva allt och slipa upp underlaget. Ja. Och jag började med golven eftersom alla sprang i trappan, så tänkte jag bäst att vänta till sist med den. Och första dagen vi börjar här så berättar en av byggarna då att ja, han som äger villan är ju kirurg. Och han är ju sjukskriven för utbrändhet. Så att han är här och springer och vill hjälpa till lite och så här. Så att, ja, men det är ju bra att veta liksom, att vi har kunden springande i huset hela tiden. Det var ironiskt där, va? Kanske. Ja, lite. Nej, men han verkar vara hyvens kille liksom. Det var inga problem med han. Han var jättetrevlig sådär. Och golven blev gjorda och jag gav mig på trappan då. Försökte rycka den där för hand, men det var omöjligt. Så att jag då fixade en sån här mattstripper då, så som en stor finersåg typ. Ja. Så jag ska rycka mattan och den satt som berget. Alltså det gick det inte för lossen. Nej, alltså 2 timmar ryckte 4 steg och de här var det 22 steg i trappan eller någonting. Oh, herregud. Så det var ju rena döden. Så jag åkte hem där vid 10-4, sket jag i det. Kopplade maskinen och åkte hem. Så jag kommer på morgonen där liksom, man har ångest hela kvällen och sovit dåligt inför den här jävla trappan. du låg och tänkte på trappan när du skulle gå och lägga dig. Ja, men det var en sån riktigt idiotprojekt liksom. Man bara, det här har jag tagit alldeles för lite betalt för, men jag har sagt och gjort slut för. Jag lämnade och glömde. Vad jobbigt. Ja, men vad fan, man kan inte planera allt liksom. Nej, det går inte. Nej. Ja, jag kommer in där på morgonen liksom sådär, du vet, man får lite kallsvett på ryggen sådär för att man ska gå in och riva mattan i den här jävla trappan. Och kommer in genom den entrén i det här stora trapphuset som då är husets hjärta liksom, och ser att det är ingen matta i trappan längre. Va? Nej. Den är borta. Lite... Du blev jätteglad borta. Då? Ja, först blev jag jävligt chockad och sen så blev jag jävligt fundersam och sen så blev jag misstänksam. Ja, i den ordningen. Du blev aldrig glad för att den var borta. Ja, jo. Men innan jag hann liksom hitta lyckan där i kroppen liksom. Först man stod och klia sig där i befintliga håret man har liksom. Och då bara, fan vad har hänt här liksom. Och då kommer ju husägaren liksom här invandrande i sina sportbyxor och joggingskor och så här. Den utbrända kirurgen. Ja, precis. Han såg lite trött ut. Han har varit uppe. Jaha, sa jag. Alltså, har du haft folk här igår? Nej, sa han. Den där maskinen du använder för att ta bort mattan. Jag bara, ja. Den påminner väldigt mycket om så här, den här maskinen vi använder på jobb för att skala bort död, bränd hud på patienter. Va? Så jag fick feeling här igår när jag kom in här lite efter 4. Va? Så jag bara, jaha. Så, men hur länge höll du på med? Jag tror jag var klar vid 2 i natt. Nej. Men alltså, hade han gjort ett bra jobb då? Ja, eller? Det var helt exceptionellt. Jag var knappt med lim kvar normalt sett, så skrapar jag bort mattan och sen så fräser vi bort limmet. Man hade ju skalat bort lim och mattor och skit och skit. Han var på arbetsträning helt enkelt. Ja. Alltså han gjorde ett så jävla bra jobb.